Hej alla fina och underbara, hoppas allt är bra med er. Idag så tänkte jag göra Rocky Road. Och ni får vara med när jag gör det. Receptet kommer finnas i beskrivningen om det är något ni skulle vilja göra. Glöm inte bort att... Är det någonting ni vill att jag ska pröva på att göra, så skriv också där i kommentarerna så att det blir lättare för mig att veta. Glöm inte bort, prenumerera på kanalen, följ oss på Instagram och tumma jättegärna upp den här videon. Så börjar vi på en gång. Där jag börjar med, det osmälta 600 gram ljus blockchoklad. Egentligen ska man ha mörk choklad. Men samma sak här, jag fick önskemål på att jag skulle pröva att göra med ljus choklad. Så det är det jag gör nu. Och det smälter man över ett vattenbad. Man får passa på att blanda lite då och då. Så smälter det lite snabbare. Det jag ska ha i nu är 2-3 deciliter mini marshmallows, men jag har bestämt att det ska vara skumtomtar i. Och eftersom jag gör en dubbelsats så blir det ju lite mer. Har du också en smak? Choklad. Sen så ska jag ha i 3 deciliter salta jordnötter, men har jag istället cashewnötter. Och så ska det vara i 1 deciliter pistagenötter skalade i det här. Och så ska jag ha i 440 gram dumlekola, men alltså 2 påsar. Så det har vi här. När man har blandat runt allt det här så ska man hälla över det i en plåt. Så nu ska jag hälla över all smet i plåten. Och så tänker jag det att istället för att jag hade ju inga mini marshmallows i själva smeten. Men jag tänker att jag ska använda det uppe på. Så då ska jag strö lite nötter uppe på. Både cashewnötter och pistagenötter då. Och så tar jag lite mini marshmallows uppe på också.
Så när det här har stelnat så ska jag dela upp det. Så vi ses sen när det har stelnat och jag har delat upp det. Så där, då var jag klar med min Rocky Road. Jag tyckte det var ganska enkelt att göra. Gick ganska snabbt också faktiskt. Glöm inte bort att prenumerera på kanalen, följ oss på Instagram och tumma jättegärna upp videon så blir vi jätteglada. Den blev i alla fall så här. Det var allt för oss i denna video. Hoppas ni tyckte att det var kul. Ha det så jättebra nu, så ses vi i nästa video. Hej då!